Albinsson går centralt. Där kommer också passningen. Pressa motståndarna, vinna tillbaks. På hemmaplan så är det Halmstad som har på ett helt annat sätt. Ahu är ensam mot tre Halmstad-spelare. Titta jobbet Albinsson gör. Han får också applåder för det. Mycket yta mellan försvar och mittfält. Här kommer Steindorsson. Pontus tappar bort. Känner igen det här nu. AIK sölar lite grann med bollen. Och AIK, eller Halmstad, är aggressivare. Istället Albinsson då för Halmstad. Men matchbilden är lite lik. Albinsson. Westerberg. Albinsson. Ständigt löpande Albinsson. Lämnar till Steindorsson. Westerberg. Albinsson. Albinsson, vad gör han den här gången? Han skjuter! Så hade han. Ojas inspel då. Aj, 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 vilken satsning. Här kommer Albinsson och då kommer... Erik Johansson är liggande kvar. Albinsson tar hand om. Albinsson gjorde fem mål för att... Ja, vad betyder det här för matchbilden nu då? Och skjuten Albinsson.